Ja, det där var hundbajs, men det var inte därför jag skulle göra den här filmen, utan här har vi något finare. Alexander Nevskijs minneskatedral i Sofia. Till minne av 200 000 ryssar som på egen fri vilja offrade livet för Bulgarien. Bakom oss har vi några vid. Och här står Peter och förtvivlat räknar ut hur mycket vi äter för. Vi har druckit en mycket god ölsort här som heter Chomensko. Nu går vi på en stor stark och på ungefär 12-13 kronor i det här landet. Och himlen är inte oskyldigt blå. Den är jävligt grå.